Ja, då ska vi göra lite saker som kommer att vara med i den här föreställningen. Vilken föreställning? Som heter Upp och ner. Så kommer ni att åka in till Kungsbacka teater. Har ni varit där någon gång? Ja. Där, en jättestor, jättefin teater. Ja. Så allt, hela föreställningen är gjord av det som ni har gjort. Tanken är ju att det ska bli en interaktiv föreställning. Där barnen både är publik och medskapare. Mm. De gör föreställningen. Och på sikt så är tanken att det ska bli en, vi har någon ambition att det ska bli en arbetsmetod som man ska kunna använda i skolorna. Och att det då kanske inte bara behöver handla om att det ska bli en föreställning, utan då kan det handla om att det är andra mål med det också, att det blir mindre projekt, men att själva metoden är att det sker ett utbyte och man bygger på varandras skapande som blir någonting annat än vad man kanske tänkt sig från början. Den vill inte låta. Jo, det sa, det var någon som sa, och jag känner igen min bild. Ja, och det är det som jag försöker. De sitter där. Åh, det var den jag har gjort.